Här har vi alltså mitt PlayChoice 10, eller ett av mina två sådana cab. Detta är byggt i Japan och är från början ett punch-out som är konverterat till PlayChoice 10. Och här har vi fabriksskylten, eller vad säger man, som skvallrar om det. Och i den sitter det alltså två stycken Sanyo-monitorer som ska kappas om. Modellen står där. Modell 20Z2AW. Och anledningen till att jag vill göra det är att bilden inte är helt hundra. Och framförallt att det är ett sånt extremt brummande ljud. Om vi ska ta och tända upp lite här så... eller ja, starta spelet helt enkelt så ni får höra. Så vi ser om Harla bryter där hon ska vara. Vi drar ut den här så. Så. Markin lyser lite dåligt där. För jag tror inte det är original lysrör i. Så här tänder den upp. Den har ingen kontrollpanel i för den står här borta och under pågående renovering. Så därför blir det ingen bild på den undre skärmen utan bara på den övre. Och det är den jag ska börja med att kappa om, för går det åt helvete så kan man fortfarande spela på den undre monitorn. Men som ni kanske hör här så låter högtalarna så här. Och det är ju något som inte är helt friskt. Så därför har jag köpt hem här. Cap-kit. Till de monitorerna. Från något som heter Arcade Adventures. Det är någon form av plus-kit som innehåller lite fler konningar än de man brukar ha. Och till det här är också kit för ljudkretsarna som sitter ihopbakade med chassikortet. Och sen är det två sådana konningar för hotten. Så får vi se hur det här slutar. Men det här cabbet i alla fall har jag inte haft så länge. Jag bytte till mig det av en kille som heter Gurra på Arkadtorget. Och då saknades hela den här övre mytluckan här. Så den köpte jag från eBay. Och sen saknades det originalskruvar och så till joystickarna, men det har också skaffat. Och sen saknas den här, ligger sån här vinkel bara som håller den över markin. Så den lyckas åka ett tag på ifrån en kille som höll på att slakta en sån här kamp. Så under den ligger lysrörsarmaturen och som jag vill minnas att det var ett längre lysrör. Att det är på mitt andra kamp som står där borta. Och den ligger ju helt löst igen så att... jag vet inte om man behåller det här eller om man försöker sätta in någon LED-lista eller något istället för att få ett stabilare ljus och utveckla lite mindre värme och dra mindre ström. Men så här ser det i alla fall ut. Inför renoveringen. Det ser tydligen vara ganska bökigt att fixa de här, för du måste ha ut hela monitorn för att kunna få den chassikortet. Men det kanske går bra, vi får se. Jag har aldrig gjort något sånt där innan, så att någon ska väl vara den första, som man säger. Så, på återseende.